Många vill gömma undan kablarna inuti väggen och sådär. Det är så jävla böget. Det är kablarna som är snygga ju. Det är de man ska liksom exponera efter. Det är ju coolt med kabel liksom. Det här är ett fyrdimensionellt ljudsystem då. I och med att ljud kan komma var som helst, när som helst. Han som uppfann det här fyrdimensionella ljudsystemet, han blir galen. Han har ju upptäckt ljud som en människa inte är gjord för att uppfatta liksom. De här ljudvågarna, våra ljudvågar går ju så här, de går så här upp och ner så här. Men de här ljudvågarna går liksom så här på tvären liksom, mot allting annat. Du blir som galen när du hör det, du blir som så här, bara isa hela kroppen. Bubben! Den här musiken tycker inte mamsi om.